Reportaget om noshörningsjakt utvecklades till ett skräckdygn med hot om döden. Vi säger välkommen hit till Torbjörn Sölander. Välkommen. Tack. Vår kollega som vad jag förstår hölls fången i över ett dygn. Ja, i 30 timmar kan man säga att jag var i deras våld. Nu måste du gå tillbaka till början och berätta vad var liksom ursprunget till detta. Ja, jag arbetar också för Der Spiegel, det tyska magasinet, och vi skulle följa då den här deras och tre noshörningar om dagen. Vart var ni då någonstans? Vi var i Mosambik och skulle börja med att följa en död noshörning i Krügerparken. För att sen ta oss hela kedjan till Vietnam och sen så råkar vi illa ut då precis första dagen faktiskt. Det här med noshörningsjakten, det är ett allvarligt problem. Ja. Berätta lite om det. Vi pratar om ett värde på 60 000 till 80 000 dollar per kilo. Och en noshörning kan ha 7 kilo, 2 horn. Mm. Och det är en jättestor marknad och jättemycket pengar förstås inblandat. Och maffia som ligger bakom. Mm. Och det är Asien, det är där det finns efterfrågan efter den här produkten som man säger. Mm. Men du var där för att göra ett reportage. Och sen, vad var det som gick snett? Nej, vi skulle då träffa en av maffialedarna där och hade då fått indikationer på att det skulle kunna vara okej. Och han blev tokig och bestämde sig för att han skulle ha ihjäl oss. Vad sa han? Alltså, ni kom dit och trodde ni skulle få göra en intervju? Ja, en intervju. Vi hoppades på det. Vi var utanför hans hus och han var inte där. Men sen, de anklagades för att vara spioner eller hemliga poliser. Och det är väl inte något som man ska göra ute i bushen. Vara anklagad för ute i Afrika. För att få känslan av hur det var att vara där. Det var inte så att han kom själv, vad jag förstår, och hotade er. Utan det var... Ja, han har ju 14 livvakter som är någon slags elitsoldater runt sig. Men sen var det en mobb på i slutet kanske 100 personer som då alla är beroende av de här pengarna som han genererar. Så att det var oerhört obehagligt där när de omringade oss och skulle ta oss. Och vad hände då när de bestämde sig för att se er som fiende? Så att säga? Ja, alltså vi försökte förklara. Jag hade gjort en nödplan då innan. Brukar göra det om det något man misstänker det är lite farligt. Och det ledde till att den svenska ambassadören i Sydafrika gick igång och larmade tyska kollegorna som också larmade amerikanerna. Och de, vi ser lite bilder här också. Det är en av maffialedarna med hatten där som vi försöker förklara då. Det är min tyska kollega som pratar med honom. Men här känns det fortfarande som att ni resonerar. Ja. Är det du som filmar? Ja, jag har en liten spionkamera där. Ja, den är hemlig. De är inte medvetna. Nej, gudskelov. Ganska kallt i det här läget får man säga. Ja, det kanske jag var. Men sen insåg jag väl allvarligt efter ett tag och vågade inte filma mer då. För att här känns det ju fortfarande som att ni resonerar med varandra. Ja. När började du känna att situationen blev hotfull? Ja, det var väl när han med hatten där sa till mig att jag lyckades sända sms hela tiden till ambassadören om min backup i Sydafrika. Och när han sa till mig att om du går ut en gång till, jag var tvungen att gå ut ur det här stället vi satt fast, så tar mobben dig och dödar dig. Och då kändes det väl som att nu behöver jag inte sända mer sms, nu vet jag att de går igång. Vad hände sen? Var förde de er? Ja, de tog oss i separata bilar ut i bushen då. Då försökte vi vägra göra det här, för vi trodde de skulle ta oss ut i skogen där. Och sen fördes vi till en polisstation där vi förhördes av polischefen och blev anklagade för att vara outlaws, alltså fredlösa. Av polisen, så att säga? Ja. Hela... Det känns som att det fanns en koppling här då till den här maffialedaren också. Ja. De har liksom alla under sitt våld. Alla, även domar och... sägs det då, domare och åklagare. Och då fick vi reda på att vi skulle då låsas in i en cell där med några som sades vara mördare över natten. Och där skulle det ta slut då. Men när ni satt där, tänkte du eller ångrar du överhuvudtaget att när det hamnat där? För en del av det här kunde man möjligen ha förutspått. Det är en farlig del av världen. Ja, självklart hade vi inte gjort det om vi visste hur det skulle gå. Va? Då hade man gjort på ett annat sätt. Vi skulle nog gått på han med hatten där till exempel. Han hade en viss mänsklighet. Den här killen som blev arg då, han är då efterlyst för mord i Sydafrika av Interpol. Vi hade otur, men det finns tecken på att det var en fälla också för oss. Men du, och sen när ni hade, alltså, vad kände du när ni satt fängslade, när ni
inte visste om ni skulle komma ut eller inte? Ja, så då var man oerhört... Jag har aldrig varit så koncentrerad hela mitt liv på att... Man tänker inte mer än på att ta sig ut. Va? Mm. Utan jag gjorde en plan där och bara vänta på att få ett besked från ambassadören att jobbar vi på det. Jag ville liksom ha den förhandlingspositionen att mosambikanska myndigheter vet om det. Mm. Och när jag fick reda på det då bad jag om ett enskilt samtal med polischefen där. Mm. Och vad sa du till polischefen? Jag sa till honom att just nu så talar både den svenska och tyska ambassaden med din president. Och han kommer bli arg på dig om vi dör i den här cellen i natt. Du satte lite honom i ett läge där han stod liksom mellan presidenten och den här maffialedaren. Funkade det? Ja, han ryckte ju till då. Sen sa till honom att nummer två är att om vi dör i den här cellen i natt så kommer hela världens media stå utanför din dörr och fråga dig varför du låste in dem. Och nummer tre är att maffian gillar inte det här uppmärksamhet. Så det är dåligt för dina kompisars business också. Så du gav honom där argument kan man säga när han diskuterade det med dem? Inte så frankt som här kanske. Men precis när jag var klar så ringde hans rosa Nokia, gamla Nokia-telefon. Han satt och tittade på telefonen så här lite skelande och så svarade han och så... satte han sig i vakt och då var det polischefen i Mosambik som ringde och sa samma sak som jag. Där vände det. Hur kändes det? Otroligt. Men jag visste ju inte, för jag hade ju bett om enskilt samtal. För att man säger då att den här killen som hotade oss var psykopat. Och jag var ju livrädd att jag hade utmanat honom inför hans folk. Va? Så att jag var ju jätterädd att han bara skulle komma in och skjuta mig. Mm. Så att det tog ett tag. Om man tänker på, du fick ju inte göra det viktiga reportaget om tjuvjakten i Mosambik, tyvärr, för det behövs ju verkligen. Vad känner du nu? Känner du att du kommer försöka göra det eller lämnar du det här? Ja, jag ska inte tillbaka dit i alla fall. Men ja, jag har vissa idéer på att göra det, för vi skulle ju då följa hela kedjan och det är ju viktigt att berätta den. Och det blev ju synd då för att Spiegels chefredaktör ville att vi skulle... Storyn blev vi istället för nosörningarna på något vis. Och det var inte det som var meningen. Va? Mm. Fråga, hur mår du idag? Det sitter där lite grann. Men jag har fått mycket hjälp och snackat mycket om det. Och så. Mardrömmarna om hans ögon, Navarras ögon, har försvunnit i alla fall. Men livet är nog lite förändrat ändå. Mm. Vi är i alla fall väldigt tacksamma för att du kom hit och berättade både om din historia och uppmärksammade oss på problemen med tjuvjakten på Nosa. Gav också ett sammanhang tycker jag. Man förstår lite för man pratar ofta om varför skjuter de noshörningar, men det är så mycket större, så många människor inblandade. Tack för att du var med oss. Tack.